Ja men tjena på er allihopa och välkommen tillbaka hit till Tarvagård, lägenheten i skogen som jag brukar säga. Ja ni, vad händer idag? Det är fredag. Jag är trött och slut, har jobbat 4 dagar den här veckan och för er som inte vet då, så har jag varit både heltidssjukskriven och nu på senaste tid halvtidssjukskriven och sen här för 2 veckor sedan så gick jag upp på 75%. Och man känner ju verkligen att det här, det tar på en. Man är trött och slut. Men samtidigt så känns det faktiskt bra. Jag tycker ändå att det funkar när jag väl är på jobbet. Och det känns som att jag kan fokusera där. Sen är det ju liksom tiden när man kommer hem som är kanske den jobbigaste och särskilt liksom kvällarna så där då man är extra trött och slut efter jobbet helt enkelt. Sen så igår så släppte ju jag en låt här på YouTube-kanalen och det är ju en cover på Joakim Lundells låt All I Need. Och jag är ju som så där himla kluven och jag tycker att det är svårt liksom hur jag ska tänka kring det här med musiken. Jag har ju en till YouTube-kanal som heter Niklas Tarvainen. Och det är där jag hade tänkt att lägga upp min musik. Men samtidigt så känns det som att det är så jobbigt att ha 2 YouTube-kanaler att hålla koll på. Därför vill jag ju liksom lägga upp musiken även här på Tarvagård. Och musiken är ju sån sjukt stor del av mitt liv. Så att det känns ju som att den borde få lite utrymme på kanalen. Men jag vet som inte riktigt hur jag ska lägga upp det på något snyggt och bra sätt för er som tittar. För jag kan ju som tänka mig att många som är här på kanalen har ju en gång i tiden säkert börja följa mig för mitt och Malins gårdsliv. Och nu när inte det finns så är det ju också en sån här grej som jag tycker att det är så svårt. Och jag vet liksom inte hur jag ska, ja, jag vet inte ens hur jag ska förklara det här. Det kanske blir flummigt och konstigt, men jag sa ju här för någon vecka sedan att jag inte är i en identitetskris efter den här skilsmässan. Och egentligen så tror jag ju inte att jag är det. Men däremot så tycker jag att det är svårt med min YouTube-kanal. I och med att den liksom, ja men, folk började ju följa mig för Tarvagård och liksom gården med alla djur och odling och så vidare och så vidare. Och så finns inte det längre. Jag har flyttat. Samtidigt så vill jag ju absolut inte sluta med YouTube. Och jag vill ju som liksom, ja men att det här ska fortsätta. Även om jag inte är på gården. Men samtidigt så är jag ju så här nu att, ja, det är ju bara jag här i lägenheten. Visst, jag kommer inte kunna ha djur här. Odla kan jag ju göra fortsatt. Men sen då blir man ju så där att, jaha, men under tiden, medan jag bor här i lägenheten och säljer gamla gården och letar en ny gård, så måste jag ju som ändå ha något material på kanalen i och med att jag älskar YouTube och vill följa eller dokumentera mitt liv genom YouTube. Jag har ju sagt att YouTube för mig ska ju vara en liksom, ja, men dagbok nästan. Det ska vara min liksom, ja, men livsdagbok där jag kan gå tillbaka och se och titta på videos och sådär att vad har jag faktiskt gjort i mitt liv och vad har faktiskt hänt? Och hur har jag liksom utvecklats framåt som person och individ? Hur som haver så känner jag ju att det är jobbigt med 2 YouTube-kanaler. Det är jobbigt att liksom driva 2 kanaler parallellt med varandra. Och i och med att min satsning ligger på den här kanalen Tarvagård så får det nog bli att musiken hamnar här på kanalen helt enkelt. Sen kanske jag lägger upp den på min Niklas Tarvainen-kanal i rent och skärt marknadsföringssyfte för att det ska vara lätt för mina kunder att hitta liksom, om man vill anlita mig som musiker eller artist så ska det vara lätt för mina kunder att bara ha
en bank med massa låtar som de kan lyssna på liksom, så att de får höra min kvalitet och så vidare och så vidare. Så att, ja, nej, jag vet inte riktigt. Jag är som väldigt, väldigt, väldigt kluven till det här. Och det går mig på nerverna nästan. Att jag sitter och funderar och funderar och funderar. Hur ska jag lägga upp det här med musiken på Tarvagård på ett transparent och bra sätt? Och ja... Nej, men har ni något tips och idéer så tveka inte att kommentera och ge mig inputs och hjälp mig att sålla i mina tankar kring den här biten. Gör gärna det, för jag är ju som sagt, jag är inte en person som är rädd för konstruktiv feedback. Och kommer det bara feedback eller kanske ja, någonting negativt eller vad man säger, så har jag blivit ganska duktig i mitt liv på att göra det till konstruktiv kritik eller konstruktiv feedback. Och jag är ju så som människa, i och med att jag är företagare, så vill jag alltid att kanalen ska utvecklas framåt. Och jag är inte liksom rädd för att ta åt mig av er kritik och göra någonting bra av det. Sen är det ju så här att det är jag som bestämmer över kanalen, så det är ju inte så att jag alltid kanske lyssnar på eran feedback där ute, men oftast så ska ni veta att jag liksom har den med mig på något sätt, oavsett om det sker en förändring på kanalen, alltså att eran feedback leder till en förändring. Så oavsett så liksom finns ju den feedbacken i mig och någonting jag tänker på. Och kanske gör någonting bra av också. Men hur som haver i alla fall, så tycker jag att är det så att du är vad heter det, ja men är intresserad av den här musiken och det jag håller på med, så skriv gärna det också, peppa mig lite grann, för jag känner att jag behöver det just nu. Men sen så kan jag ju, efter den här videon är slut, så det sista jag gör kan jag vara att jag lägger den här All I Need som jag släppte igår då här på kanalen som sista video, så att man kan klicka på den och lyssna på låten direkt efter det här helt enkelt. Men titta klart på det här först och så sen så går du och lyssnar på coveren på min covers på Joakim Lundells låt som jag släppte igår. Sen så sa ju, vad heter det, drängen Kimmy, ni vet. Ni som har följt mig tar vet ju vem han är. Och han sa ju till mig också att igår när jag ringde till honom och var lite så här ja men fundersam på hur ska jag tänka, hur ska jag göra, kommer folk vilja titta på de här musikvideosarna och bara lyssna på låtar, jag vet som inte, och då vet man, får panik och bara så här hur ska jag göra. Ja, men han tyckte ju också som de flesta som peppar mig och stödjer mig säger liksom, att kör på, de som tittar de tittar och de som tittar tittar inte, och så är det ju verkligen med YouTube. Sen sa han ju det också, att var liksom inte rädd för att ja men som nu så här, sitta och prata bara, och blir det bara en pratvideo, ja men då blir det bara en pratvideo, och få liksom prata av dig och acceptera att det bara blir en pratvideo liksom. Och det är samma sak där, de som lyssnar de lyssnar, och de som inte lyssnar de lyssnar inte, eller så har de stängt av det här för länge länge sedan, och då är det ju skitsamma i vilket fall. Men jag upplever ju också att den här problematiken som jag har när jag blir sådär att ska jag våga lägga upp det här, ska jag göra det, jag upplever att den problematiken för mig kommer ju i perioder där jag har mer ångest överlag i mitt liv. Oftast kommer det när jag är ganska utarbetad. Alltså jag har kämpat hårt en vecka, tagit mig upp på morgon, tagit mig till jobbet, lagat mat åt barna och så vidare, producerat här på YouTube och det ena med det femte. Oftast när jag har haft ganska intensivt i mitt liv, då blir jag ganska trött och slut, vilket leder till mycket ångest. Och det är då de här tankarna kommer med, vad ska jag göra här på kanalen, hur ska folk tänka, hur ska folk tycka,
Ja, och så blir det typ så här panikkänslor i det här. Det är sån sjuk frustration. Och ja, jag vet inte om det är liksom livet som kreativ själ, att det är så här. Jag vet inte, men det blir som... Det blir frustration helt enkelt. Men sen så tror jag ju också att en stor del i den här problematiken för mig, det är ju att jag lider ju av extrem prestationsångest. Och det har ju jag gjort ända sedan barnsben liksom. Och jag älskar ju att prestera, jag älskar att leverera. Och jag älskar liksom att bara, ja men, skriva musik, producera videos, ja men vara kreativ på olika sätt. Och jag tror att vi som är kreativa själar, oavsett vad man gör för typ av inriktning och på vilket sätt man är kreativ, så tror jag att vi har lättare att känna den här prestationsångesten. Och det är ju så som människa, man kan ju inte alltid leverera, men det blir ju liksom som att är man så här offentlig på YouTube och ja, men med musiken och ut och uppträder och allt det här, är man så offentlig så har man också en förväntan på sig att kunna leverera hela tiden. Och det är ju tekniskt omöjligt, för att livet går upp och livet går ner. Och ja, jag tycker att det här är en svår fråga. Och tyvärr så det här med prestationsångesten för min del, den får ju tyvärr ta mycket plats i mitt liv, vilket jag inte alls är glad över. Ja, det är frustrerande. Det är sjukt frustrerande. Och ja, det är någonting jag har jobbat med jättemånga år och som jag aldrig riktigt liksom blir klok på hur jag ska tänka. Jag blir bara sådär. Det är sjukt jobbigt i alla fall. Ja, och vad vill jag då säga med den här videosen? Ja, jag vet faktiskt inte. Mer än att jag kände mig bara sjukt... jag kände för att verkligen få prata av mig lite grann. Det var nog det jag kanske ville med den här videon. Och så kanske att jag vågar göra som drängen Kimmy sa, liksom att blir det bara prat så blir det bara prat. Och det får bli vad det blir, helt enkelt. Jag tänker att jag kanske någonstans också kan hjälpa andra där ute som säkert har såna här tankar också. Och särskilt om ni är kreativa själar av olika slag. Att ni liksom hamnar i de här stadierna där man känner bara... är det ens någon som vill titta på mig, höra på mig? Och så börjar man analysera liksom så här, varför gick den här videon bra? Varför gick den mindre bra? Och så blir det bara ett evigt ältande och analyserande. Och det är som fruktansvärd frustration. Men samtidigt så har jag ju verkligen lärt mig i mitt liv att det är okej. Och att det tillhör naturen på något sätt när man är en kreativ själ. Och hade man aldrig frågasatt sig själv, så tror ju jag att man hade stått stilla i sin utveckling ganska mycket. Jag tror ju varken jag eller den här kanalen hade utvecklats framåt i huvud taget. Så att, det är nog bara mänskliga känslor som jag känner. Och ja, det är som det är helt enkelt. Och ja, skönt att få prata av sig lite faktiskt. Jag kände verkligen att jag behövde bara få prata av mig. Och nu när man är skild också, så man har inte någon att prata av sig med på samma sätt heller. Så då får väl ni ta den smällen här på YouTube. Ni får vara min levande psykolog på något sätt. Nej, men skämt åsido, jag är sjukt tacksam för att ni tittar, lyssnar och ser. Och det finns ju vissa här på kanalen som stöttar mig oavsett vad jag lägger upp. Och den känslan är magisk. Att man har sådana följare som verkligen stödjer en. Så att, ja,
Nej men hörni, tusen tack för att ni har tittat på den här videon. Hoppas den inte var alltid för mycket besvär. Skönt att få prata av sig som sagt. Och har du sett ända hit, då har du gjort det riktigt bra. Men jag önskar dig i alla fall en fin dag och en trevlig helg. Så hörs vi i kommande videos. Tack ska ni ha så länge. Hej då!